att man kör krocka handlar om rakt ut. Mm. Så att man kör sånt. Vad kallar det den här vagnen nu igen? Nej, jag vet inte vad de här heter. Vad heter, om man får fråga? Vad heter denna vagn? A2. Ja. Finns det ingen sittplats där? Nej. Jo då. Det är fullt här tyvärr.
gamla spårvagnar. Bara gamla? Bara Djurgårdslinjen och så några andra precis på väg i Sverige. Yeah.
ju vara sugande liksom. Ja. Och så är det där i skadet. Ja. Extra marginal till allting. Ja, det går bra. Ska bara stanna nu. Och det blir extra väldigt bra. Så, okej. Går det bra eller? Tack. Ja, den till spåret museet. Precis.